Vad innebär den här förändringsfaktorn då? Jag gör om det här talet då som är decimalform till procent. Och 0,995. Det här är detsamma som 99,5%. Procent betyder hundradelar och här har vi 99,5 hundradelar. Så skriver vi dessa här. Och sen tar jag de här 99,5 procenten. Så drar jag bort 100%. Så då får jag minus 0,5% här. Så minustecknet säger att det här är en minskning. Så svar. En minskning med 0,5%. Så här skriver jag inte det där minustecknet.